Var är den? Så jag behöver en kompis här. Vi är ju för fan dumma i huvudet allihopa. Är vi fullt bord nu eller? Nej, jag ringer Dennis. Vi behöver en riktig god gubbe till. Bra, jag ringer igen. Hallå Dennis. Ska jag spela poker eller? Ja, vi sitter där vi brukar. 5 minuter i närhet. Bra. Älskar dig gubben. Puss puss. Så, Dennis kommer. Ja, kom in. Kiffman är så femmelang så. Hallå Dennis. Kul att du kunde komma. Femmelang så man. Fan, du har sån jävla tid för. Jag var på Donka. Gott eller? Ja, femmelang du får. Här har vi dansken. Och här har vi stumme även Kenneth tror han inte. Ska vi bara spela eller? Det låter som en bra idé. Då kör vi. Dela. Här har du tänkt att ta upp korten idag eller? Ta upp dem. Jävla ölburk. Ta en dansk jävel. Bra, fixar du floppen eller? Så jag är jävligt lysande. Och bettar vi? Ja, jag satsar på min syster. Satsar på min syster? Jag satsar bilnycklarna. Ja, ska du betta idag eller? Ja. Hoppas du har pengar på din jävel. Hemmakvällkortet. Ursäkta, men det är lite lågt. Får betta mer. Oj, helvete. Satan. Duger mobilen och hemmakvällkortet då? Ja. Bra. Är alla klara? Yes. Ja. Ja, jag är klar, tror jag. Då kör vi. Ha det skönt. Check. Alltså det var norsk, en dansk och Ben. Lägg upp det sista kortet här. Och jävlar, nu har SS här. Ja, i alla fall. Lite tystnad här. Okej. Jag berättar historien sen om det går bra. Nej, vi grejer att höra din historia. Okej. Dansk jävel. Kift, min späsa. Ska vi checka igen eller och visa korten eller ska vi betta eller? Ja, vi checkar. Satsar vi? Satsa. Om ni vill eller checkar ni? Vi skar nu för helvete. Ja, okej. Visa du först då. Ja, nej, jag måste bara gå på toa. Jag säger något. Och gör han mitt inne i spelet. Hör du det? Han pratade. Jag säger något för helvete. Åh fan, han pratar. Silent fuck. Ja, pratade. Nej, ja. Så han... Håll käften, dansk. Locka av en fise. Fan vad gott det ska bli att satsa på din serra. Du ska ju ha min syster. Var är min syster? Så rör din syster. Det är klart att du ska få satsa på din syster. Nu tar du lite lugnt va? Här. Håll käften, ja, diver jävel. Vad fan? Så går det. Nu, lägger jag ner. Sorry grabbar. Och för den delen, jag heter inte Kent.